Ja, där har vi min svarta boll i den sista. Det där är motståndarens boll där. Så nu ska jag slå in den sista bollen här. Och här är motståndaren som är professionell player. Hos Javin Hosby. Nu får du rekord här, when I win. Okej. Okay. When I win här då. Vi se if I win. Stopp nu. Yeah.